Rosorna blommar igen, doften är underförtjänt, kantad av rosor och lån, tycktes mig vägen en gång. Rosor, miljoner, miljoner av rosor strör, dofter i vinden som kärleken stund om minera, minera, ge mig en doft igen, den som jag fann hos den första kärleken. Hej, du spelar man, kan du svara på min fråga? Lämna den där, jag vill inte ha hunden, vad är det i himlen?